Hej och välkomna ska ni vara till en helt ny video här på min kanal. Nu får ni se min rygg här eftersom jag inte kan vända mig på det sättet. Det finns liksom ingen FM som det finns i Minecraft. Så säg hej till min rygg. Hej Softis! Hej! Tryckte du på någonting nu? Nej. Jag gjorde inget. Vad gjorde du? Varför började du lagga då? Jag vet inte. Nej. Jag gjorde inget. Det var kanske du tabbade in och ut. Nej. Välkomna ska ni vara till en stora byggen-video i alla fall. Mm, absolut. Vi gjorde en sån video en annan gång och den var väldigt uppskattad. Folk ville se mer. Ja, här är mer. Här är mer och nu råkade vi hitta en asstor grej här. Men rör dig inte. Nej. Släpp musen och tangentbordet när jag trycker på knappen. Jag har släppt musen och tangentbordet. Det man kommer se att det laggar är att de här små vita grejerna som de fortfarande har, de här dammen grejerna som flyger runt, de kommer ju börja lagga. Ja, har du GUIn borta? Nu är GUIn borta, nu kan du trycka. Då trycker jag. 1, 2, 3. Och där har jag 7 FPS. Ja, jag är nere på 13 FPS här nu. Ja, det är nog för att jag står en bit bort. Men jäklar, vad coolt bygge! Ja, det är svinigt coolt där. Ser du? Ja, det är klart du ser. Oh ja. Det kan man ju inte missa den här. Shit, i lagget. Nej, ja. Det är... Vad står det? SpaceX, eller vad står det? Ja. Jag tror att det är... Ja, precis. SpaceX Falcon 9 heter den här. Det är Elon Musks projekt SpaceX, så han har väl gjort en av raketerna då. Och så Elon Musk. Ja. Fan är det? Vet du vad? En svamp. Säg inte för mycket nu, för folk kommer dumförklara något så grönjävligt. Aldrig hört talas om. Nej. I alla fall. En serietecknare eller något. Stå still. Du provocerar mig också, vet du. Jag blir så sjukt provocerad av det här. Det är nice. Det är inte nice. Jo, det är det. Ska jag ta bort den där kanske innan du kommer hit? Ja. Bort med skiten. Man kan gå upp i den via ett sånt här system som jag visar. Gud vad du lägger fram och tillbaka. Man hoppar upp och ner på så här säten, eller rättare sagt bara upp egentligen. Ja. Har du slutat lagga nu? Nej, det har du inte. Jag rör det. Nu! Låt det vara där! Nej, nu. Oh, shit. Nu är den borta. Nu är den borta. Ja, oh, it's gone. Ja. Ja, skoj. Jag ska... Så då har vi ju slutgått få... Här har vi ju en... Vi kunde ta... Åh, herregud. Är det repa eller? Lowrider stod det. Man kunde ta sig upp på den där... Man kunde ta sig upp på rymdraketen genom att hoppa upp på såna här säten, men det var ett jävla projekt att ta sig upp. Vänta då. Jävla skevt. Ja, kör då. Kom igen! Come on! Oj, fel. Inte där. Vad händer ifall jag... Så, nu. Ser du? Jag får hoppa här. Igen. Ja, det ser väldigt stabilt ut. Ja! Det var inte alls den här jag byggde igår. Åh, herregud! Var det du som byggde den här igår? Ja. Den hoppar ju fram och tillbaks! Hoppar fram och tillbaks? Åh, Jesus Christ. Gjorde den väl lite? Vi skulle kolla på stora byggen, inte dina misslyckade projekt. Vadå misslyckade? Jag har laddat ner en as cool sak här. Den ser cool ut på bilden i alla fall. Jag fattar inte hur den ser ut. Eller hur den funkar dock, men det är en annan sak. Det är Stabsite som har gjort en drum... Trummaskin. En drum machine. Ah, det var länge sedan han gjorde den, va? Ja. Men man kunde tydligen söka i workshop efter liksom keywords. Så då sökte jag på Stabsite och så fick jag fram den här. Ja. It has built... Undrar hur det funkar. Start up the tempo by pressing the far left button, not the switch. Aha. Okej. Okay. Ska vi testa och se om det här funkar? Ja. Kan jag... Tror du jag kan? Vänta nu, ska vi se. Är den igång nu? Vet inte. Nu är den igång. Ska man... Men var det inte den här man skulle trycka på? Nej! Far left, ditt skev. Det där är ju right. Ja, just det. Ja, okej. Okay. Ja. Nu gör det någonting. Det rör sig. Är det här? Förlåt. Nej, vänta nu. Den står ju på hissen. Det kanske inte funkar då. Jaha, nej. Det lär den inte göra. Nu, prova. Jäklar!
Vad är det? Ta fram den här lilla mackapären så får du se hur det ser ut. Jag tar bort den igen. Vänta nu. Ser ut som någon av mina gamla flygbyggen jag gjorde. Det såg ut ungefär så här. Ska det funka det här verkligen? Ja. Vet inte. Du har förstört den för du har tryckt på den här rackaren. Nej. Det hände ingenting från att vara på hissen. Det är för att den är reset. Ja, här den. Ska det inte låta någonting ifall man tycker på den? Men det var ju fin att titta på i alla fall. Stand sight, hur fan funkar den här? Ja, vad fan är det du har gjort för något? Ska det inte komma ljud och grejer? Vänta, tyst! Vad har gjort? Bob. Men vart kommer den ifrån? What? Vad gjorde du? Jag tryckte på knapp här. Ja. Du och jag, vi är musikaliska underverk. Ja, vi brukar göra låtar faktiskt. Jag skulle nog kunna tänka mig att den här maskinen funkar om man bara vet hur den funkar. Ja, det vet inte jag. Det vet inte du faktiskt. Ska vi kolla ifall vi hittar någonting annat? Så, tar vi bort den här rackaren. Jag tyckte den där bilen var väldigt snygg. Det är därför tog jag fram den. Och det var, den är utan moddar. Vad är det här då? Creator Elliot 7054 Altered Ferris Wheel Made by Stampsite. Okay. Oj. Oh shit! What? Så där ska man inte hissa upp den där? Ska den stå på någonting menar du? Nej, men jag menar att den ska väl sitta på armar där uppe, eller? Där uppe i mitten. Ah, du menar så. Det här kan man inte göra. Så kan den ju för fan inte vara. Ah! Vad gör du? Det var du. Jag tar upp på knappen där. Vänta nu. Nu drar den ju. Vänta, tryck den. Den det kommer att rulla iväg. Det kanske så den funkar. Nej, den orkar inte mer. Oh, vänta, vi sätter upp den på någonting då. Ja, för att jag tror att den ska sitta där uppe. Oh shit. Snälla Scrap Mechanic-skapare. Kan vi få en flygknapp? Ja. Vad skönt hade det varit. Jag fattar. Eller så är vi bara dumma. Men jag tror inte att de har lagt in flygningen. Nej, det har de inte. Varför har de inte lagt in en jetpack eller någonting som gör att man kan flyga? Ja, det kan jag undra. Nu undrar ju jag. Om jag kanske skulle ha satt den på en sån där liten... Oj, akta huvudet. Om du skulle ha satt den på vad då? En sån här liten bearing. Det skulle du... Behöver du inte göra? Nej, jag gör det ändå. Just in case, jag vet inte hur den här är byggd. Oj. Vänta nu, hur sätter du ut den? Sätter du först ett block på? Bearing. Första bearing. Ja, och sen bara drog jag ut den så långt det gick. Och sen går vi ner bara. Ja. Nu blir inte den här ställningen så fin, men det skiter jag i, för det är inte den som är det viktiga. Nej, vet du vad? Jag tror det till och med blev extremt ful. Osymmetrisk och så. Nej, men hur då? Du bygg bara rätt ner istället. Jag gjorde det, men den tjockade på sig lite. Ja, men hur... Okej, så den är rätt ner? Ja. Okay. Ja, neråt i alla fall. Neråt är den. Du är så oseriös. Jag ska inte göra en snygg grej här. Det var inte det som var tanken. Hissa upp. Fuck, du gjorde också fel. Hissa upp hissen nu. Vänta. Lite. Ja. Upp. Lugna ner dig. What? Pilta inte. Vänta. Så, med, ja. Men okay. Inte mer nu. Det får bli bra så. Ska vi köra så. I bön nu? Ja, jag tänkte komma bort till dig med den här. Jaha. Jag ska bara... Ja, men hissfan är ju vägen. Ja, men jag fick bilen i huvudet. Ja. Jag bygger den på lite plattform här då. Så att den inte... Så den inte skärper. Ja. Ja, men tryck en bit i marken. Och så svetsar vi fast dem bara. Ja, kan vi göra. Du har gjort någonting här konstigt så. Man svetsar fast den liksom med marken. Så här typ, eller? Om du tar bort hissen nu. Så om du sätter det så här.
Ja, men jag har ju byggt två stycken. Kan du satsa ihop de här två? De två. Tåmark. Nej, det tror jag inte. Nej. Nej, okej. Okay. Nej, för den här står inte perfekt med de andra. Nej, det går inte. Prova ändå. Nej, jag kan inte trycka på knappen, jo. Tryck på knappen. Jaha. Det funkar, eller? Ja. Woho! Det går inte snabbt, men det går. Når du, för jag kunde dra upp trusten ett steg, men jag nådde bara den ena. Det är två där. Når du den andra? Nej, jag... Den till höger om dig. Hur då? Jag sitter ju i... Men den är ju precis där. Ja, men jag sitter ju i en stol. Ja, men hoppa ur stolen. Nej, men då kommer jag flyga ur. Nej. Nej, det gjorde jag inte. Hur mycket vill du att jag ska dra upp den? Ja, max. Ja, det gjorde jag faktiskt. Shit, var det... Hä? Oj, nu står jag på taket på en här. Ja, det gjorde du faktiskt. Jag försöker... Jag hoppar ut! Ah! Jag måste få tag på den andra. Vilket jävla Parishjul, det. Jag tror om man låter det gå en stund så tror jag kommer det gå fortare och fortare. Jag tror du verkligen det? Ja, ah, det tror jag. Ska se om jag får tag på den här trusten också. Hoppa upp i den då. Så, nu. Nu är alla fyra på max. Fan, illamåendet efter man åkte där rackaren. Men det, ja, jo. Det, men det ser coolt ut. Vilken sjukt ful ställning vi gjorde. Tycker du? Det var inget fel på den där ställningen. Ja, oh, herregud. Jättehållbar. Ja. Ja, jag är grymt nöjd över ställningen i alla fall. Ska vi ta och stänga av den här rackaren? Ja, får du... Så. Ja, där var den, ja. Får du sätta upp den här på hissen då? Du kan ju ladda upp den på nytt så här modified. På den. Modified by Chris Whippet. Ja. Har du satt upp den på hissen nu? Ja. Ja, men delita skiten då. Eller jag menar Parishjulet. Det laggar lite här i världen. Det var någon som skrev att Scrap Mechanet var sjukt optimerat. Ja, men det gott folk, det är inte optimerat. Om världen laggar av den där... Kan du tänka när det kommer lagga när folk är 10 pers på server och börjar bygga saker på riktigt? Ja, när det, ja, precis. Vad har du nu då? Nej, jag bara skulle orka inte gå bort. Men vem spelar det här? Det vet jag inte, den hittade jag i workshopen. Nu gjorde jag. Jättefin! Jag ska se ifall jag kan... Vänta nu, ifall jag trycker på Steam Workshop, kommer all min information upp då? Ja. Ja, vi tar lite paus här då. Softis! Ja? Kom här, för jag ska visa dig. Ja, jag ska dra fram en grej här borta. Så ja, det hur mycket kommer det lägga, tror du? Ja, jag vet inte. Jag vet inte hur stor den är. Dra fram den då först då. Jag har ingen aning om vad det är för något. Alltså, men det såg lite coolt ut. Jag tar bort din bil här, för den laggar lite. Ja, den är kanske inte så stor. Nej, den var den inte. Så, vad är det för någonting? Jag vet inte. Kolla på den. Någonting låter. Den är ju jättekonstig. Ja, jättekonstig. Men det finns en knapp här. Vi trycker på den. Wow! Åh, herregud, vad är det som händer? What? Vad är det här? Jag vet inte! Det är ju... Vad hette den? Den hette... Det är ju absolut ingenting! 8 Piston Radial Engine. Vad en meningslös maskin! Ah, det, ja, men det är liksom den motor. Vet du vad det är? Vet du vad det är? Motor? Nej, det är en laggskapare. Laggar? Den creator lag. Ja, det laggar lite grann. Fast det såg förbannat coolt ut. Och det är liksom, det är pistons. Nu? Nej, för fan. Wow. 300 FPS, mannen. Ja, jag har FPS också, men det är spellagg. Ja, nej. Jag har 265 FPS, men det är fortfarande ett jävla lag. Du, jag tror jag måste starta om. Burb. Ja. Så där, nu är laggat borta. Gött. Försök inte övertyga mig om att det här är stabilt. Ska vi se här. Jag hade en ascool sak här. Ja, ska jag... Oj. Funkar den? Jag vet inte, jag hittade den precis. Tryck. What? Wow! Wow, vad är det som hände? Det är en bil! Oh my fucking god! Ja, men far åt helvete. Det här var ju ingen pokéboll, det här var ju en transformer. Tryck på, vänta, vart är vänta, knappen? Vart, jag ska se. Den är här för mig. Jag har knappen här. Vänta, vad gör den där? Nej, men skojar du? Så jävla ball! Och hur stänger du av den där då?
Bromsa. Jag hade 3 knappar här. Vänta, vad gör den där? Åh! Nu händer något! Nu bygger den ihop sig! Här upp! Så jävla god! vänta. Ska vi se om jag kan sätta upp den på... Nej, ifall jag tar den så försvinner, då försvinner du, va? Ja, men jag kan väl... Nej, gjorde jag inte. Nej, det gjorde du inte. Vänta. Så. Hallå! Så jävla cool! Den här var helt sjuk. Men den här... Nej, fick jag. Den här förstod jag inte riktigt. Men det kanske du ska ha på den samtidigt som du åker så att den är downforce. Annars kanske den välter ifall du åker. Så kan det i och för sig vara. Stanna. Men om jag fäller ihop mig? Vad är det här? Något helt vansinnigt. Så, och sen... Ah! Nej, vet du vad? Det såg ut som att du skulle dra upp det och sätta det på mitten igen. Eller alltså på rumpen. Ja, nu blåser den neråt. Men vad gör du? Förstör jag? Oj. Här upp! Men jag hör ju en motor som är igång. Ja, du håller på att rulla bortåt nu. By the way. Ja, jag märker det. Det är inte jag som gör det här. Vänta, jag fixar. Den bara gjorde det ändå. Vad händer om jag trycker på den här då, nu? Jag tror att vi har förstört... jag vet inte vad jag kommer inte ut härifrån. Wow! Nej! Det var, alltså, den kom ju åt rätt håll igen, såg du då? Jesus Christ. Den där var more than meets the eye. Transformers, more than meets the eye. Måste jag nog säga att det var. Den var riktigt jäkla ball. Ja, den där var nog den förändraste jag sett. Ska vi se ifall vi har något ballt här nu då? Hellfire Mech Preload. Ja, just det var moddar och skit. Här kan du se en cool grej. Ska du kolla här? Ja. Kolla här. Ja, men för fuck's sake. Jättebra. Oj. Wow. Oj. Har du också lagg nu eller? Ja. Alltså, det här är helt insane. Sätt i den och gör något. Vänta, alltså, jag kan komma däcken upp är knappar. Säg det där igen. Däcken är knappar. Däcken är knappar. Fy fan vad det laggar. Du kan tänk dig, den här lilla maskinen skapar det här lagget. Ja. Ja, men Whippet, alltså... Scrapbook är inte sjukt optimerat nu. Du kommer inte över det. Nej. Wow! Sjukt optimerat, Softis. Ja. Jätte... Men vad roligt. Vad roligt det ser ut. Den liksom bara dansar lite. Det var... Ja, ja. Oj, nu... Au. Det är ju svårt att göra roliga grejer när som faktiskt funkar. När det ska lagga så förbenat, ja. Ja, vi gör så att vi tar bort den här. Ja, det tycker jag är helt rätt. Tänk dig på våran Let's Play på Minecraft Let's Play där. Ja, om vi hade byggt så här mycket grejer i det här spelet. Bara de byggnaderna vi har med redstone och allt det där som vi har nu. Tänk om vi hade haft i den här världen. Det hade ju inte gått att röra sig. Ja, det kommer bli sjukt intressant att se vad de har att erbjuda nu i början på 2018. Ja. Det var väl då det skulle komma ut som survival. Du, ska vi resa? Kolla vad jag tog fram. Det här var ju för övrigt sjukt likt den som jag byggde en gång. F1. Det. Det var det visst det. Nej, vet jag inte. Här upp! Jävlar, det var... jag har inga stötdämpare. Det svänger. Vad kul! Det svänger sådär då. Vänta, vi resar. Jävlar vad den slirar. Vänta, vi resar. Den där var riktigt snygg. Ja, den var riktigt ball. Vänta då. Okej, min var kanske inte så här snygg. Är du redo? Ja! 3, 2, 1, go! Hello! Ja, du hade lite bättre ax där, ja. Ja! Oj! Jävlar vad du välter. Ja, den där kanske inte var så bra. Jag kommer tillbaks. Ja. Oj. Vad var det där? Hörde du det? Ja, då, jag vet inte. Men jag tänker att det här är min ramp buggy. Ah. Nej! Jag råkar ramla ur.
Du har... Ja, jag hoppar enkelt ut. Vart är du då? Jag är här i bilen. Ja, men du ramlade ur, sa du. Nej, jag ställde upp med. Jaha. Okej. Okay. Jag ville köra på det och se vad som hände. Ja, det... Nej, får du inte. Ja, jo. Men jag kan... Nej, den här var massa mot. Vänta. Kommer. Jag kan dra fram en annan bil. Nej, jag försökte snärta dig! Snärta mig? Ja, med röven. Tailsnärt, vet du. Oj! Ja, vad snygg. Det här liknar ju något du har byggt. Fan, det är ju värsta GTA-feelingen här. Där man kan... Wow! Hopp! Jag snärtar wow! dig! Jävlar vad du... Kommer du ihåg den där grejen som gör att man kan vrida runt på saker utan någon motor? Du typ tar styret och så böjer du... Liksom, fattar du? Ja, men det var den jag snackade om förut i flygskeppet. Kolla här. Det är så den funkar, den här. Måste det vara för att... Vad gör du? För att den här rör sig utan att liksom däcken är i marken. Ja, det var lite märkligt. Den här var ja. Softis, den här var skitbra, den här som jag kör nu. Ja, den här med. Ja. Var den. Jag vet inte om den var så bra. Sen har den jättemotor också. Den här hette... Wow! Fan vad den hette då. Den hette F1 Car G8. Ja. Den här behöver ni inte bry er om. Nej! Corvetten behöver mods. Man var tvungen att starta om. Man kan ladda ner mods! Jo, men då var man ju tvungen att starta om och skit ju. Ja. Men jag bara... Vad är det här? Jag läste kommentarerna i förväg. Jaha, du menar så. Hehehehe! Vad är det där? Hey! What is this? Är det en sån där trummaskin? Nej, det är en drawing machine. Okej. Mhm. Hur funkar det då? Ja, det... Är det en 3D-printare? Kolla! Kolla här! Nej, du stängde av en kablaber. Jag har inte gjort någonting. Kolla! Åh, fy fan. Jag vill titta ens med den här. Vänta, hur nollställer man skiten? Fy fan vad han har dragit. Det sätter på isen nu. Vänta, jag ska göra någonting ballt. Ja, det, vad kan det vara du ska göra? Ja, vad kan det vara då? Varför tog du bort den? Det är för jag vet inte om man nollställer den. Den blev ju den när du sätter den på isen. Jaha, okej. Okay. Ja. Vänta då. Jag vet exakt vad du kommer att göra. Vad ska jag göra då? Din logga. Ja. Det behöver jag inte ens fundera på. För den gör sig ganska bra i sådana här rutnät. Ja. Ja. Vänta, hur går man uppåt? Nej, inte så uppenbarligen. Nej. Så. Ja, titta. Jättesnyggt. Tack ska du ha. Ja, det var så lite. Oj, hela vägen där. Jäklar. Nej. Jag tackar. Shit. Nej. Oj. Röv. Men du måste ju kunna sudda. Vänta, så här. Nej, det gick inte att stänga av den. Det måste du göra. Kan du dutta till det igen? På samma. Väldigt konstig styrning här, Softis. Ja, men det är knappar väl, antar jag. Ja. Vänta. Nej, vad fan gör den? Det är du som trycker ut med här. På vad? På knappen. Nej. Nej, okej. Okay. Vad gör den här switchen vänta, då? Vänta. Vad är det man tänker på den? Nej, kolla! Det är piston så att när jag har släppt så går den tillbaks lite. Ah. Fuck it, skiter i min logga. Ja, så. Men det är tanken som räknas. Du, det är tanken. Oj. Det är tanken som räknas. Ja, det får vi nog hålla med om allihopa här. Så, har vi något mer roligt här nu då? Flygplanet 737-700, nej! 777-3700! Då behöver jag någon sorts mod där. Ja, vad cool. Den här har jag tittat på en gång förut. Ja, då måste den ha varit riktigt cool om jag tog fram den två gånger. Oj! Den är upp och ner. Eller? Vad är det där? Var den seriöst upp och ner? Jag tror det. Ja, det var den. Okej. Okay. Udda. Nej, vänta. Udda. Jag tror styrningen är... Eller så var den inte upp konstig. Och ner. Jo, den var på det. Jo då, det var den. Kan man...
Kan man flyga med den här, tror? Tanken är väl att den ska gå oavsett vilket håll den är på. Ah, jag tror att men jag den såg ändå ut som att den började upp och ner. Visar inte jag den här andra gång. Det var något liknande i alla fall. Åh, vad är det här då? Visa någonting coolt. Ja. Något stort, yo. Oh, what the fuck? Det här är ju en Minecraft-gubbe. Ja. Det är Steve. Han är lite fläckig på armar. Oh shit, Steve, vad har du gjort? Han är ganska stor. Du, du kan ju röra armarna. Sätt dig i den. What? Vänta. Vänta. Nej! Snackar vi break? Hur fan kom du in här? Nu snackar vi breakdance, yo. Nu ser jag ju inte jag någonting, för nu är vi inne i huvudet här. Ja, men gå ut då. Ja, men öppna då. Ja, vänta då. Breakdance! Åh, herregud vad jag fastnar i allting. Jag kommer inte ut. Ja, vänta, jag kan fixa. Så, shit. Så, vänta. Alltså, sitter fast. Så. Hur kom du in i den ens? Jag tryckte på den. Men... Aha, vänta. På vad? På den där... Det är en stor... Ja, nådde du ända dit? Ja. Jaha. Ja, cheats. Ja. Gå då. Shit. Det kanske inte kan... Det kan inte röra armarna eller benen. Jo, men kan... Jo, det kunde den ju. Nej. Du rörde du bara att du nu. Rörde du rörde båda benen samtidigt. Kan du ta en i taget? Oj, hej då. Man kan bara röra armarna, överdelen och huvudet. Ja, men om du överdelen så det är ju höften du rör på. Jo, men du kan fortfarande inte gå med den. Men jag vill. Ja, men hoppa upp och testa får du se hur det ser ut. Ja. Och trycker på ettan för att stänga den där. Nu zoomar ut lite så ska jag se någonting. Bara fan, tryck snabbt på den så att det inte händer för mycket nu. Ja, precis. Det är ju bara det överdelen du rör på, inte höften. Hör det. Ja. Vad gör du? Det ser skitcreepy ut när du tittar på mig sådär. Åh, jag ramlar! Breakdansa då. Oj. Kör. Yo, kör. Wow! Jag bara ser det ju! Ja! På naglarna! Naglar. Vad äckligt. Vart är jag? Det där måste ha sett jättebra ut. Jätteskevt såg det ut. Nej, men, så. Man behövde inte ens hoppa, by the way. Jag vill gå med den. Ja! Då är det jag försökte på att skutta lite framåt. Det ser ut som att det är... Akta, du ramlar! Ta emot dig! Oh my god! Kan... Men om du skärper det helt... Jag gör masken! Det är ganska vidigt när du gör så där och tittar på mig samtidigt. Det är såhär... Softies! Oh, skit! Jag gör masken! Oj, jävlar. Oj, ställ upp. Oh, va? Wow! Oh my god. Den där var ju jättehäftig. Oh shit! Det var det. Oj. Sådana där grejer vill jag bygga. Ja, men det den där är ju visserligen inte så svår att göra. Kommer du ihåg att vi gjorde sån här i... Oh my god! Säg att du har de världarna kvar. Jag har typ alla världar kvar. Vi gjorde ju asstora creepers och gas och sånt. De borde men laggar inte den sönder? Världen? Ja. Jag vet inte, men de borde vi definitivt dra upp i... Vad heter det? Ja, om vi är så länge jag har världen kvar så. Men jag har massor med världar sen vi körde sist gång. Så att det är möjligt. Fan, jag borde kanske göra ett sånt avsnitt där vi går igenom... Gamla grejer. Ja. Ja, why not? För det är ju många typ som inte har sett världar. Sett våra grejer.
Ja, ja, absolut. Men gott folk, det här får slutet på det här avsnittet. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm heller inte att kommentera, prenumerera och kika in morgondagens video. Så ses vi då. Ha det bra! Hej då! Hej då!